Tjena, Kalle på Darts här. Och Martin på Darts. Vi ska kolla på lite gäddprylar här. Du som fiskar mycket gädda, hur riggar du upp dina gummin? Som standard kör jag dem alltid shallow-riggade. Eftersom vi har en produkt som heter Clipweights. Som du vet. Det vet jag. Och den finns ju i flera olika storlekar. Men det fiffiga med detta är ju att så ut som ett päronsänke. Med en liten hake som du bara twistar på. Så. Så från shallow, fiska på en meters djup, två, så kan jag helt plötsligt fiska ner till 5 meter om jag vill det. De finns ju i storlekar från 3 till 18 gram. Bra grej. Ja. Och det finns ju både i bly, tungsten och även en färdig sortimentsask om man vill ha det. Den där är ju hur grym som helst, där får man ju alla storlekar med i samma låda. Ja. Och så har man den i sin ficka. Så man kan fiska allt från som sagt 0 meter till 10. Precis. Och det är inte förbjudet att sätta på 2 vikter heller, det går ju, men man ska fiska riktigt ut. Man kan sätta en lätt fram och en lite, eller en tung fram och lite lättare bak. Så det är bara att twista på och av, så är man redo. Och du fiskar ju en hel del abborre. Kan man inte använda det till något av det? Absolut, man kan ju göra världens enklaste och snabbaste tackle här som kallas för jika-rigg. Och till det använder man en offsetkrok med skruv. På denna har jag monterat en kräftjig, en swimming craw. Och då tar man, ja, i det här fallet har jag en 14 grams tungsten clipweight. Och så bara twistar man fast den här framme. Och vips, så har du fått ett ledat sånt här offsetriggat tackle. Beteslåset eller linan fäster du här. Du kan låta den kommer att trilla ner så här och sen ställer den sig och sjunker sakta ner på botten. Det kan vara hur grymt som helst i kräftsjöar eller när de gömmer sig lite inne i vegetation och sånt, vill man gärna ha de här offsetkrokarna så man inte får för mycket gräs på. Men just att man kan köra med en lätt vikt och nu vill jag köra mycket djupare. Ja, det är bara ändra vikt, hur lätt som helst. Det är som ett sånt här predatorfiske-lego. Man bygger ihop det lite som man vill. Precis. Så spana in Clipweight som finns på Softbait System tillbehörstavlorna i din lokala jaktiga butik. Skitfiske på där ute.